Välkommen till den här föreläsningen om nutida kärnkraft. I den här avsnitt ska vi prata om reaktorfysik och neutrontransport. Vad är en fissionsreaktion? Fission är klyvning av tunga atomkärnor med hjälp av neutroner. I en fissionreaktion frigör extremt mycket energi. Man frigör strålning i olika former. Man frigör också nya neutroner. Och man har också radioaktiva klyvningsprodukter. Huvudprincipen är kedjereaktionen. Man har en tung atomkärna som bombarderas med en neutron. Om fission äger rum, man har två lättare atomkärnor som produceras och 2 till 3 nya neutroner. Vissa av sådana neutroner kan absorberas i andra material. Det heter infångning och ingenting mer händer med neutronerna. Och de andra neutroner kan i sin tur leda till nya fissionreaktioner. Och vissa av neutronerna kan också läcka ut från systemet. Och de andra neutroner kan ge till nya infångningsreaktionerna eller nya fissionsreaktioner och så vidare. Målet är att producera lika många neutroner som behövs för att upprätthålla en konstant antal fissionsreaktioner över tid. Inte alla neutroner bidrar till fission. Vissa neutroner kan läcka ut från systemet. Andra reaktioner kan också äga rum. Dessutom, det finns vissa neutroner som har hög hastighet. De som produceras från fission har hög hastighet, ungefär 10 000 km per sekund. Men för att inducera nya fissionreaktioner måste man bromsa ner neutronerna till ungefär 2 km per sekund. Det menar att bromsning är nödvändigt för att få en kärnreaktor att fungera. Och för att bromsa ner neutroner, man försöker att ha kollisioner av neutroner på andra atomkärnor så att de kan tappa energi efter en kollision. Idealt önskas perfekt balans av neutroner som produceras i fission och de som försvinner. De kan försvinna via läckage, via fissionreaktion eller andra infångningsreaktioner. För att bättre förstå fysiken med en kedjereaktion är det bäst att tänka på neutroners energi. Om man har en fissionreaktion, man producerar nya neutroner som har en hög energi. De heter snabba neutroner. Och man måste bromsa ner neutronerna till mycket lägre energi. Det heter termiska neutroner då. Och vissa av de här termiska neutroner kan inducera nya fissionreaktioner. Det finns också en del parasitiska absorptioner. Det finns en del neutroner som försvinner via infångning i andra material. Och det finns också en del neutroner som försvinner från systemet via läckage. Och detta definierar en neutroncykel. Och för att karaktärisera neutroncykel brukar man att beräkna en multiplikationsfaktor som är kvoten mellan antal neutroner i en generation med antal neutroner i föregående generationen. Om man kommer tillbaka till neutroncykel. Om man skulle ha till exempel en fissionreaktion och låta den här cykeln fungera en gång, då man skulle få koeffektiv fissionreaktioner. Och därför, för att få perfekt balans, måste man ha koeffektiv lika med 1 och man kallar detta kriticitet. Hur påverkar man kriticitet? Det finns många olika sätt att göra det. Den material som man använder för att bromsa ner neutronerna, den moderator. Bränslesammansättningen,
hur mycket uran-235 vi har i bränsle, storleken av reaktoren, storleken av bränslekutsarna och distansen mellan bränslekutsarna. Om man tittar på en lättvattenreaktor har vi som moderator vatten. För bränslesammansättningen har vi ungefär 3% i uran-235. Reaktorn är ungefär 3 meter i diameter, 3 meter i höjd. Och bränslekutsarna är ungefär 1 centimeter i höjd och i diameter. Och distansen mellan bränslekutsarna är ungefär 1,2 centimeter. Man har egentligen en extremt kompakt reaktor på grund av att man använder vatten som moderator för detta. Man använder en kvantitet som är relaterad till densiteten av neutroner eller neutroners tätheten. Detta beror på många variabler. Positionen av neutronerna är, deras energi E, deras riktning omega och tiden t. Och därför, för att beskriva neutroners beteende måste man ha en beskrivning i en multidimensionell phase space som beror av R, E, omega och t. Man ska försöka nu att beskriva på en kvantitativ sätt en balansekvation som gör att det är möjligt att beräkna den här neutronens densitet. Så man ska försöka att titta på tidsvariationer i neutrondensitet. Och man ska säga att om det finns en tidsvariation, det är på grund av att det finns en obalans mellan olika processer som konsumerar neutroner och processer som producerar neutroner. Och vissa processer leder till en variation i rum, R, eller en variation i energi, E, eller en variation i riktningen omega av neutronerna. Så om man försöker att titta på de olika processer, den första process är faktiskt streaming, transporten av neutroner. Så om man tittar på en punkt R i systemet, det ska vara en transport av neutroner från punkten R till andra platser i systemet. Det är därför en förlust av neutroner i punkt R. Man har också en förlust på grund av att det finns massor av olika kärnreaktioner som äger rum. Så om man har en neutron som har en viss riktning omega, en viss energi E, som interagerar i punkt R, man förlorar därför neutroner från omega, E och R. Men vissa av sådana reaktioner producerar i sin tur neutroner. Till exempel spridningsreaktioner producerar neutroner och naturligtvis fissionreaktioner producerar 2-3 neutroner. Det finns också en liten del av neutronerna som producerar lite senare än fissionsreaktionen och de kallas för fördröjda neutroner. Om man skulle nu försöka att skriva alla sådana processer och försöka att skriva ner en ekvation, man skulle få en ekvation som heter neutrontransportekvationen eller Boltzmann-ekvationen. Det är tyvärr en ekvation som är väldigt komplex att lösa. Det beror på många variabler. Det finns derivatorer med avseende på position och tid. Det finns integraler med avseende på riktning och energi. Och systemet innehåller många geometriska detaljer. Därför behöver man speciella modelleringstekniker för att modellera transporten av neutroner för att lösa transportekvationen. Det är för att veta hur man laddar en härd och uppnår kriticitet. På den här bilden ser man en reaktorhärd under laddning. Så man ser tryckkärlen som är öppet och som är fyllt med vatten. Och i botten av tryckkärlen finns reaktorhärden. Och ovanpå härden har vi i gul en maskin som används för att ladda
härden med bränsle. Och ungefär 1/3 till 1/4 av härden byts med nya bränsle. Och för resten man använder äldre bränsle som har varit i reaktorn redan för 1, 2 till 3 år. Det finns därför ganska många olika kombinationer av bränslepatron man kan ha i en härd. Och man måste beräkna i förväg den bästa kombination så man kan ha en viss tid för reaktorn att vara i drift och ha också vissa säkerhetsmarginal när reaktor körs. Varför behöver man beräkna neutroners beteende? För att också känna till härdens egenskaper. Och det finns olika exempel. Till exempel måste också känna till förändringen av bränslesammansättningen. Om man har en fissionreaktion, det finns olika klyvningsprodukter som produceras. 2 per fissionreaktion, men det finns massor av olika typer av klyvningsprodukter. Om man också tittar på uran 235 så en PVR använder ungefär 3% i uran 235 och därför har vi ungefär 97% av uran 238. Om man tittar lite mer specifikt till 100 tunga atomkärnor, man skulle då få 3 av uran 235 och 97 av uran 238. För uran 238, 2 av de uran 238 atomkärnor ska konverteras till plutonium. Och man har därför kvar, efter hela livslängden för en kärnbränsle, ungefär 95 atomkärnor i uran 238. För uran 235, 2 av de 3 används för fissionreaktioner. Och dessutom man använder en av de 2 plutoniumatomkärnor som man producerade i fission. Och därför har vi totalt 3 fissionreaktioner. 2 som kommer från uran 235 och en som kommer från plutonium. Och därför har vi kvar ett atomkärna för uran 235, en för plutonium och man producerar 2 klyvningsprodukter per fission, därför 6 stycken fissionsprodukter. Man behöver också garantera att reaktorn körs optimalt. Här har vi en bild igen av en reaktorhärd. Man kan jämföra detta med en vaffel. Och på en vaffel brukar man ha lite sylt och lite grädde. Sylt kan motsvara höga temperaturer i härden, grädde kan motsvara låg temperatur i härden. Och i det här fallet på vänstra sidan av bilden ser man att man har en väldigt ojämnt temperaturfördelning i härden. Och det är inte någonting som man vill ha. Man vill ha en väldigt jämnt temperaturfördelning i härden så att hela härden kan köras på en mycket högre effekt. Man måste också garantera att reaktorn är säkert när incidenter inträffar. Om man har till exempel en störning i reaktorn, då ska vi få en ändring i reaktoreffekten. Och man måste ha en återkopplingsmekanism som gör att den här ändringen i reaktoreffekten kompenserar delvis eller helt den här störning som vi har haft i härden. Det finns olika typer av återkopplingsmekanismer. Det kan vara aktiv återkopplingsmekanismer, en säkerhetssystem som kommer i drift eller reaktoroperatorn som gör någonting i härden. Och man kan också inbyggt återkopplingsmekanismer, fysiken som per automatik kompenserar för störningarna. Man behöver också beräkna neutroners beteende för att vara säker att man kan bibehålla kontrollen av reaktorn. Här har vi tyvärr ett exempel när man kunde inte bibehålla kontrollen av reaktorn. Det är den Tjernobyl kärnkraftverk i Ukraina. Då man hade mycket effekt som producerade på väldigt kort tid och vatten i systemet
blev plötsligt ånga. Trycket var så högt, man fick en ångexplosion och en svår havari då. I den första avsnitt har vi nämnt att kärnreaktorerna är multifysiksystemer. Det finns en koppling som är väldigt tajt mellan transport av neutroner och värmeöverföring och värmetransport. I den här avsnitt har vi pratat om transport av neutroner och i nästa avsnitt ska vi fokusera lite mer om värmeöverföring och transport. Det kallas för termohydraulik.